tearing hip and his arm ain't sure. För en stor utmaning här för Street Shorts, och det är Sweden Rock som är här i början av juni. Och vi skulle gärna vilja att du kommer med på den här festivalen. Och det är så öppet på Sweden Rock. Det är så många människor som vill ha samtal, förbön. Och vi står på olika platser där vi delar ut biblar. Där vi speciellt delar ut en metalbibel som är mycket eftertraktad på Sweden Rock. Så vi kommer vara från olika håll i Sverige på den här festivalen. Vi har även Livskraft, Bibelskolan i Aneby kommer vara med cirka 40-50 ungdomar. Plus att det kommer vara också Street Church Bikers och andra kristna MC-klubbar som kommer också vara där på MC-campingen. Och vi kommer också finnas inne på själva festivalcampingen där du kan bo i militärtält. Där vi sätter upp 3 tält på varje bas. Ett tält som vi har gudstjänst i, ett tält som killarna sover i, ett tält som tjejerna sover i. Så vi delar upp oss på campingen och finns med och möter så många människor. Och det är så öppet. Många gånger så tror vi att de här människorna där ute, de är inte intresserade av Jesus, som det är tvärtom. Vi har fått ut tusentals metalbiblar på Sweden Rock. Så jag skulle verkligen vilja att du kan vara med. Och du kan också vara med och så in ekonomi i detta. Vi behöver en del pengar för att kunna få fram de här biblarna så vi kan dela ut dem där till alla, till de besökare som vill ha. Så därför så kan du se till pengar här, skriv Sweden Rock metalbiblar, och Sweden Rock räcker också. Och sätt in pengarna på Stritchers konto, så är du med också och hjälper till att så in Guds ord på Sweden Rock. Du kan läsa mer information på Stritchers hemsida, hur du kan anmäla dig och så vidare. Så du är jättevälkommen att vara med. Och var också med i den här bön- och fastekedjan vi startar också. Så var med och be och fasta. Och låt Guds ord få liksom tränga in i den här metavärlden. Och vi vet också att det är en hel del som också har blivit kristna. Både musiker, artister, människor som finns i de här sammanhangen och fått möta Jesus. Nyss var vi utanför Wilster eller ICH i Tyskland, nere vid Hamburg. Och det var en kille som berättade att han fick en sån här metabibel på den här stora festivalen i Wacken. Och idag är han kristen. Han levde i fullständigt kaos. Allt var sönderkrossat i hans liv. Men han fick en sån här bibel på Wacken. Och han idag är kristen och med en församling i Wiesbad. Så gör Jesus. Jesus är absolut bäst. Han kan vi verkligen vara med och jobba med Jesus. Så som Jesus sa till Petrus. Följ mig. Och liksom bli en människofiskare. På samma sätt kan du vara en människofiskare. Du kanske inte kan göra så mycket. Men du kan ge en bibel till någon. Eller du kan vara med och bjuda på kaffe. Bara ett enkelt samtal. På det sättet så kan du vinna människor för Jesus. Vi tror på en stor fångst på Sweden Rock. Vi tror på en stor fångst i Sverige. Vi tror att det är öppet, och det är öppet för evangeliet. Det vet jag, för jag har själv sett. Så välkommen, hör av dig. Vi är ett helt gäng där. Vi kommer ha ett fantastiskt roligt tillsammans. Gemenskap. Precis som på Jesu tid med lärjungarna så hade man gemenskap och hade roligt tillsammans. Vi äter tillsammans. Vi sover på olika platser. En del i husvagnar och en del i militärtält. Så det här kan alla vara med. Så även om du tycker att jag är kanske för gammal. Det är faktiskt så att på den här festivalen så är det människor från 16 år upp till 65, 70. I alla fall 65 vet jag. Så att du var med nu. Kom och var med på Sweden Rock i år igen. Och tack för alla förbön och tack för allt understöd som ni gör. Och Gud välsigna er rikligen allesammans. Jesus älskar oss och han har en plan med våra liv. Varenda en av oss. Så Gud välsigne dig. Hej då!
down your back.